Uppgiften 6.14. Här har jag tre stycken små kulor. Jag ritar upp dem. 1, 2, 3. Sådär. Så. Avståndet mellan kulan som vi kallar för A och B var detsamma som 2 cm, alltså 0,02 meter. Och mellan B och C så är avståndet 0,01 meter. Och om jag kallar den här för Q1, eller QA kan vi kalla den. Den här för QB och den här för QC. Så är det så att laddningen i QA är lika som laddningen i QB och laddningen i QC. Så att det är samma laddning, de är lika stora och de har samma tecken. Sen så har jag Coulombs lag som säger det att kraften mellan två stycken laddade partiklar är detsamma som en konstant multiplicerat med Q1 gånger Q2 dividerat i R i kvadrat. Där K är lika med 9,0 gånger 10 upphöjt till 9 Newton meter 2 genom Coulomb 2. Och då är frågan, hur stor kraft utövar då kula C på B? Om jag vet det att kula A påverkar B med en kraft som är 3,0 mikronewton. Så jag vet att kraften mellan A och B är detsamma som 3,0 mikronewton. 3,0 gånger 10 upphöjt till minus 6 newton. Så kraften A till B, det är en kraft som går så, som jag kallar för FAB, va? Eftersom att den och den har lika stor laddning och samma tecken så måste kraften vara riktad ut från A. De repellerar varandra alltså. Och då är frågan, om den här då B har samma laddning som C, ja då måste ju B och C också repellera varandra. Och jag kallar den där kraften för FBC. Och hur ser den ut då? Ja, om jag tittar sambandet för kraft när det gäller laddade partiklar så har jag det att laddningen på den första partikeln multiplicerat med laddningen för den andra partikeln dividerat med avståndet i kvadrat. Och vad händer nu med den här kvoten om jag låter den siffran vara lika stor? Den siffran var lika stor, men det här R:et blir hälften så stor. Ja, om R:et blir hälften så stort så måste kvadraten på någonting som blir hälften så stort bli en fjärdedel så stor. Alltså, om jag minskar avståndet till hälften så kommer den här nämnaren att bli en fjärdedel så stor. Alltså kommer kvoten att bli 4 gånger så stor. Så därför får jag det att FBC är 4 gånger så stor som kraften mellan A och B. Det vill säga 4 multiplicerat med 3,0 gånger 10 upphöjt till minus 6 newton. 12,0 gånger 10 upphöjt till minus 6 newton. Så svar på kraften mellan B och C blir 12,0 mikronewton. B-uppgiften då. Här så är frågan, hur stor är den resulterande kraften? Ja, i det här fallet på B så har jag en kraft som verkar åt vänster och jag har en kraft som verkar åt höger. Och den resulterande kraften är ju summan av den och den. Så F resulterande kraften.
Kan jag ju då räkna som kraften BC minus kraften AB. Och eftersom att jag vet att kraften BC är större än kraften AB, så vet jag att den resulterande kraften kommer att vara riktad åt vänster, mot A alltså. FBC, det var detsamma som den där. 12,0 gånger 10 upphöjt till minus 6. Minus 3,0 gånger 10 upphöjt till minus 6. Och det här då får jag till 9,0 gånger 10 upphöjt till minus 6 newton. Så svar, den resulterande kraften blir 9,0 mikronewton riktad mot vänster, det vill säga mot A.